Sov på min arm, månens skära. Som ung visste Sven-Bertil Taube inte riktigt vad han skulle satsa på i yrkeslivet. Jag var intresserad av alla möjliga saker. Jag tecknade mycket när jag var yngre och var intresserad av arkitektur och sådär. Men så var ju musik och teater också. Det enda som jag egentligen visste eller tänkte att jag inte skulle bli, det var skådespelare. Men så blev det ju inte, som tur var. Sven-Bertil, son till Evert och Astrid Taube, blev både sångare och skådespelare och en älskad estradör som ägde varje scen han uppträdde på. Kalla den änglamarken eller himla jorden om du vill. Karriären sträckte sig över 7 decennier. Han spelade in sin första LP-skiva med svenska folksånger under studier i USA på 50-talet. Sen gitarrpluggande i Spanien och Dramatens elevskola. Det blev roller i pjäser, musikaler och operetter. Här som tiggarkungen och hälaren Pitchum i Tiggaroperan på Malmö musikteater 1999. Det är ju egentligen ingen komplimang att säga att den där rollen passade perfekt, utan det är ju att man gör någonting av den. Han var också en eftertraktad filmskådespelare, både här hemma och utomlands. Det är så pojklek, om man säger så. Åka omkring i resebåtar på Amsterdams kanal där. Det får man inte göra varje dag. Drygt 50 film- och tv-roller blev det genom åren. Måste du hjälpa mig när det blir så här? Sven-Bertil Taube belönades med guldbaggar för bästa manliga huvudroll, båda för Richard Huberts filmer Händerna 1994 och för En enkel till Antib 2011, en roll som Hubert skrev just för Sven-Bertil. Väldigt spännande tycker jag att få en sån här uppgift på gamla dagar, det tror jag det. Jag blir väldigt glad. Den värsta skammen är att inte bara älska alla sina barn. Parallellt med skådespelarkarriären sjöng han och uppträdde och spelade in skivor. Han tolkade poeter, visdiktare och pappa Everts sånger. Fritjof Andersson. En kär tradition från 1970 var att far och son uppträdde på Gröna Lund. Efter Everts död fortsatte Sven-Bertil med de populära sommarkonserterna. 2015 var han en av artisterna i tv-programmet Så mycket bättre och vann många nya hjärtan. Nu har han lämnat oss, Sven-Bertil Taube. En sann gentleman, begåvad, stilig, artig och alltid ödmjuk. Jag går min väg, men stanna ni. God natt, må glädjen lysa er. Och om jag haft ännu en slant och lite tid att dröja kvar, så finns en flicka här i stan med rosig kind och panna klar.